I dagens globala utbildningslandskap är öppna utbildningsresurser ett kraftfullt verktyg, särskilt för europeiska och internationella projekt. Men vilka konkurrensfördelar för med sig öppna utbildningsresurser? För det första, global access. Öppna utbildningsresurser kan nås av vem som helst, var som helst och när som helst och användas i enlighet med upphovsrättslagen, vilket avsevärt utökar deras räckvidd. För det andra, kostnadseffektivitet. Den fria tillgången till öppna utbildningsresurser tillåter elever och lärare för att spara kostnader på läromedel. För det tredje, samarbete. Öppna utbildningsresurser främjar samarbete mellan utbildningsinstitutioner från olika länder och kulturer. Det är tydligt för alla under vilka förutsättningar det gemensamt skapade materialet kan fortsätta att användas. För det fjärde, aktualitet och anpassning. Öppna utbildningsresurser kan enkelt uppdateras och anpassas även efter projektperioden. Och de kan också bli bättre anpassade till specifika behov blir, och inkludering är viktigt. Alla aspekter säkerställer att öppna utbildningsresurser distribueras och används mer än traditionellt material. Du kan också beskriva dessa fördelar i dina projektförslag. Det är viktigt för finansiärer att deras stöd får genomslag. Naturligtvis finns det utmaningar också. Vi har några rekommendationer till dig. För det första, projektpartner behöver ofta en introduktion till öppna utbildningsresurser. För det andra, det är bäst att välja en specifik licens i den gemensamma ansökan. Vi rekommenderar licensen CCBY 4.0 internationellt. Denna licens har fördelen att alla som använder öppna utbildningsresurser måste tillgodoräkna sig sitt projekt. För det tredje, särskilt när du använder illustrationer eller involverar professionella designspecialister är det viktigt att alla går med på den öppna licensen. Fjärde, om du har specifika tjänster för öppna utbildningsresurser på din institution, till exempel en strategi, kontaktpersoner eller repositories, detta bör också nämnas i en ansökan. Och slutligen, öppna utbildningsresurser är också hållbara och passar bra med alla hållbarhetsmål FN.